Nu ska vi titta närmare på alkalos där symptomen oftast är subtilare än vid acidos och patienterna är ofta mer besvärade utav sin grundsjukdom än av sin syrabasstatus. Om vi börjar titta på jonnivå så har vi ju såklart ett sjunkande vätejonskoncentration i takt med att pH stiger. Det här leder till, analogt men motsatt till acidosen, att vätejoner rör sig ut från celler till det extracellulära rummet och det sker ett motsvarande jonskifte där kalium rör sig intracellulärt. Och det här kan då resultera i en subtil hypokalemi. På samma sätt påverkas albuminet vid alkalosen som ju binder kalcium. När vätejonernas inverkan på albuminet upphör så kommer det att få en ökad affinitet för kalcium vilket gör att den koncentrationen faller. Alkalosen kan alltså leda till en hypokalcemi. Det första symptomet vid alkemi brukar vara att de perifera nerverna får en ökad irritabilitet. Detta leder till parestesier kring munnen eller i händerna. Om processen fortgår så kan det leda till kramp och nästan tetanusliknande tillstånd. En metabol alkalos har som effekt att påverka andningscentrum och som kompensationsmekanism så kommer andningsdriven att sjunka. Därför är det väldigt viktigt att vid alkalotiska tillstånd se till att man har fullt adekvat syrgasbehandling Hjärtkärlsystemet påverkas och både jonstörningarna i sig och själva alkalemin leder till en ökad arytmibenägenhet och en sänkt kontraktilitet av hjärtat. I centrala nervsystemet så påverkas både blodkärl och nerver. Man blir påverkad och kan bli konfisorisk samtidigt som blodkärlen konstringerar och det intrakraniella trycket därmed sjunker. Det är därför vi under en övergående period kan hyperventilera skallskadade patienter för att sänka det intrakraniella trycket, till exempel om man ska transportera en patient i ambulans till neurokirurgen för att kunna göra en kraniektomi. I förra filmen diskuterade vi hur jonerna i extracellulära rummet måste vara balanserade mellan de positiva och de negativa. I huvudsak klor, bikarbonat plus lite allmänt icke-mätta grejer, i huvudsak negativt laddade proteiner. Vi vet också att en alkalos är en process som kommer att få bikarbonat att stiga. Det ligger i vanliga fall mellan 22 och 27. Men redan när det går över 24 så har njuren förmågan att utsöndra bikarbonat i urin. Det här innebär att en alkalos borde vara självreglerande om det inte finns en sekundär process som upprätthåller den. Och Det finns två stycken mekanismer för detta. För det första Kloret. Om kroppen befinner sig i en situation där den förlorar klorjoner, framförallt kräkningar, eller kombinationen hypovolemi-diuretika, då måste kroppen behålla bikarbonat för att bibehålla elektroneutralitet i blodet. Därför talar vi om en hypoklorem alkalos. Den andra processen som upprätthåller en alkalos det är när man har en hypokalem alkalos. Och den uppstår i en situation när man har kraftig aldosteronpåverkan på njurarna. Då uppstår en situation där natrium reabsorberas från primärurinen och för att balansera detta utsöndras kalium och vätejoner. Det här är viktigt för processen med vilken njuren utsöndrar väte innefattar karboanidras och detta leder till att en bikarbonat reabsorberas. Det här kan driva på en alkalos. Tillstånd när det här sker är vid primär hyperaldosteronism eller Cushings sjukdom. Det är också därför man kan bli sjuk om man sätter i sig på tok för mycket av den delikata aldosteronanalogen lacris. Man kan få lakrits intox. Det här är en överblick över alkalos. Där man kan ha en primär process som är antingen respiratorisk eller metabol men att det krävs en sekundär process för att upprätthålla den.